samlas här i Lurgö idag för att få chans att fira dig. Vi ser alla fram mot ett stort galej. Lyssnar du då? Eller vill du att vi ska gå? Men vi lovar, du kommer inte undan. Du kommer inte undan. Mikael, vi är dina goda vänner. Vi tror att vi dig känner och delar gärna. Mat som inte lyckade vill de ha. Händer ganska lätt att en ryggsäck kan bli stående ett tag. Och boy som får dra mår inte bra. Den vill gärna explodera. Det gör att du ser ut som
med Kristian Luuk. Längtar efter den julafrid och du blonderade ditt hår. Men det blev inte bra, likt en rock av kalas.